Vad menas med en kurvas lutning i en punkt? Och kurvas lutning i en punkt, det är detsamma som derivatans värde. Och derivatans värde, det är ju ingenting annat än tangentens lutning. Så svar här. Det här menas då, vad menas med en kurvas lutning i en punkt? Det är att kurvans lutning i en punkt är samma sak som tangentens lutning i en punkten. Eller derivatans värde i punkten.